Alright. Så vlogg 2 i Stockholm, eller ja, Sverige i alla fall. Det blev lite stressigt idag. För att ja, här kommer bussen som jag ska med. Jag hann inte riktigt filma ett intro, så ni får ett intro här nu. Så jag är i Jaka nu och jag ska träffa några kompisar idag också. Vet inte riktigt vad planen ska bli. Vi ska in till stan. Spela lite fotboll tror jag. Vi får se, de är uppe på perrongen nu så jag ska möta dem. Ja man. Vi är några fler, eller vi ska bli några fler. Och de har redan taggat. Vi ska åka in efter och möta upp dem någonstans i stan. Jag vet inte, Hornstull tror jag. Sen dra till en fotbollsplan, kör lite fotboll. Vi ses när vi kommer in till stan. Okej, okay, så vi har träffat upp de andra nu. 3 av oss har gått till vattnet redan. Och ja, det blev ingen fotboll. Men vi ska bada istället. Det är typ lite mer nice. Så ni får se vår badtur och lite gym. Och sen så vet jag inte vad som händer efter det. Det blev ingen fotboll tyvärr. Jag glömde ta med min boll så att det är mitt fel. Men vi badade. Fuck vad det var skönt i vattnet, helt galet. Gym i alla fall. Nu ska vi hem och det här får typ vara det för den här vloggen. Så vi ses nästa dag. Hej då.